Hej allesammans och välkomna till en av de personliga favoriterna ifrån förra året och en riktig bubblare. Sniff är egentligen eller vanligtvis en parfymåterförsäljare eller en prenumerationstjänst för parfymer. Och ni hade så kul att jag kallade det Sniff förra året. Men jag visste väl inte att det skulle uttalas Sniff, det var ingen som hade berättat det för mig. Men ända sedan dess så har jag älskat Sniff och jag har själv en prenumeration på parfymer från Sniff varje månad som jag absolut älskar. De är så duktiga på att välja ut roliga, passande dofter till mig, så det vill jag verkligen ge en shoutout till. I år ska vi öppna deras kalender. Tyvärr så kom min kartong, eller min låda med, det här är liksom själva kalendern, kommer så här. Open for scented magic står det, och så to you from us. Och vi ser här att den är lite blöt. Och det är helt enkelt, den här har läckt. Vad än det här är nu, så har den här läckt. Och jag är mycket svårt att tro att det är sniffsfel. För i skicket som den här kartongen kom i, my lord, om det är någonting annat ömtåligt i den här, vilket vi ändå snackar sniff i parfym, stor chans att någonting är sönder. Men det sniffar inte, sniffar inte överdrivet mycket ur den här kartongen. Så jag hoppas att parfymerna som det garanterat är här i kommer att ha hållt. Så att ni vet det, så är inte det här, jag skulle i alla fall inte tro det, att det här är Sniffs fel, utan ni skulle ha sett kartongen alltså. Men de har en liten gullig, jag fick en liten lapp med som skulle förklara. Det här är your daily thought, och det är som en liten kortlek här i. Jag ska ta ut dem, jag kommer inte läsa varenda på hela, tror jag, eller ska jag det kanske. Här står det som en liten, vad ska man säga, det står här, nu ska vi se. Kortleken som du hittar i lådan är ett tillskott till upplevelsen. Varje dag får du en tanke, en affirmation eller en fråga för att reflektera kring året som gått och din egna njutning. Vilket jag tycker är så gulligt. Och det här är ju verkligen on brand för Sniff, tycker jag. Sniffs adventskalender säljs bara på deras hemsida. Och förra året sålde den slut. Den var ju väldigt, väldigt sen förra året. Alltså jag öppnade den här, var det den sista kalendern jag öppnade förra året kanske? Kanske. Men väldigt sent i alla fall, och den sålde slut ändå väldigt fort. Så att, jag hoppas att den är lika bra ändå. Men så de kommer med jättesöta små, som sagt, olika saker. Och jag kommer definitivt ha de här kvar, jag kommer titta på den ännu mer. Men idag ska vi fokusera på innehållet på den här kalendern. Jag ska vara försiktig med de här så att de här inte åker runt. Jag ska stänga den också. Så vi ska kika den här, och den första är här. Sniffa kör på den här, oj allting är lite blött i den här, aj aj. De har kört på hela påse, alltså återvändningsbara säckarna. Och det tycker jag om, jag tycker att det är ett jättetrevligt sätt. Åh, det är en bok och den är blöt. Oh, jag hoppas att den här, ni ser här, tyvärr är den helt blöt. Men det här är alltså doft, din guide till ett rikare liv. Blunda, slappna av, känner du doften av smöriga puckor inne på en biograf. Den regnblöta asfalten en sensamma dag och den sötaste doften. Den söta doften den du älskar. Stanna upp och bjud in mer känsla i livet. Hoppas du får ett väldoftande 2022. Oh my god. Jag tror att de här är, den är signed av de som har skrivit boken. Men gud, nu är jag helt Lisa Kjellqvist och tar. Men I'm so, förlåt, jag blev så starstruck nu. Men det här är i alla fall en bok om doft. Kan inte komma på någonting mer passande. Jag tycker verkligen att doft har blivit så himla roligt. Det är en av mina nya största hobbies det här senaste året. Jättekul, kommer 100% att ha kvar. Låt oss se här nu då. Den här som är 15 här, är jag ju lite rädd att något har gått sönder. Jag tror att jag plockar bort den här. Jag tror att vi hoppar direkt till 15. Bara för att ni ska, det här är det som har gått sönder vad jag vet. Så jag hoppar direkt till lucka nummer 15. Okej, ja den här har spruckit hela vägen. Det här är Act of Caring, deras Reviewing All Surface Cleanser. Det är en spray alltså som både desinfekterar, purifies och rengör liksom. Supertrevlig. Det är 100% som sagt den här som har gått sönder i hela kalendern. Så jag ställer den lite här borta så att jag inte tar sönder den, och så lägger jag bort den här lilla socken. De här är förut så himla fina. Så det var ju synd att den har gått sönder, men som sagt, mycket svårt att tro, det är sånt som händer. Ni kommer skratta att det har hänt mycket sånt för mig i år, men som sagt, det här är mycket postens fel, eller det här tror jag är helt postens fel. Åh, synd att den här, jag hoppas att den här torkar fint. Det ser bara ut som att det är utsidan, jag ska inte tjata om boken, vi har redan gått ifrån den. Sorry, I'm very excited.
Nu ska vi se, här är lucka nummer 2. Och det här tror jag är doftpinnar, för det är såna här. Först och främst så är det en hög med pinnar. Sen ska vi se här då, kom igen. I lucka nummer 2, ifrån Midvinter så har vi fått deras topplyktarna Scent of Sweden i Midvinter. Kommer absolut ha kvar. Åh jävlar vad det luktade gott. Nu ska vi se. Så himla fräscht, nu ska vi se. As the winter night snow blankets the fire trees, the hoods warming fire dances with a deep and powerful scent. Okej, nu kommer ni skratta, det är väl klart att jag gillar det här. Sandalwood och vanilla induce relaxation of peace of mind. Okej, det här är det bästa jag fått i hela mitt liv. Så att det är inte menat att vara dramatisk, men den där kommer jag definitivt att behålla. I'm so excited! Och allt är lite blöt. Här kommer första parfymen tror jag. Och i den första då, lucka nummer 3, så är det Piano Santal ifrån, gud det här med, varför måste det allt heta på franska eller något skit? Det är ett L och ett sånt där chup-chup, orkestre parfym i Piano Santal. Jag kommer bli helt blind efter den här, men den här luktar så gott. Nu, jag vet inte vad jag skulle säga, hunden skulle skälla ut brevbäraren en sväng. Men jag är övertygad om att det står en bättre beskrivning på dofterna. Den här känns väldigt fräsch. Ni vet, jag kan inte beskriva, jag är så ledsen. Sämst. Här är det lucka nummer 4. Så har vi, ska vi se här. Vi har fått en sån här, det här fick vi också någonting förra året om inte jag missminner mig. Här står det inte exakt. Åh jävlar, det här är i alla fall från K. Lundqvist och det är Kristall. Och det här är en sån här typ doftsättspåse, eller vad man ska säga, jag måste dofta lite mer. Man sätter den alltså typ i garderoben eller i ett rum. Som typ, jag skulle säga, utan att kunna doft mer och de kanske blir arga på mig, så skulle jag säga, gud vad den luktar gott. Så är det typ som potpourri eller något annat som luktar jättegott. Alltså den här var helt vansinnigt god. Okej, I'm so excited. Lucka nummer 5 ser ut som att det skulle kunna vara någon hudvårdsprodukt. Nej! Om ni inte vet det, så förra året blev jag så glad. För att jag älskar ju Sandy Riley, för vi fick en full size ice förra året. I år har vi fått CEO Glow. Vi har alltså fått en full size. Eller det finns faktiskt en större storlek, men det här är standardstorleken CEO Glow olja. Och det här är alltså en lystergivande olja som är helt fantastisk. Svindyr kan jag berätta. Jättekul, jag satt och funderade när jag såg att den här kalendern skulle komma idag i leveransen. Så satt jag och funderade på, undrar om vi kommer få någonting från Sandy Riley i år. Och jag är så glad att vi fick det. Det är ett så roligt kort. Jag var med Sandy Riley i Kiruna förra året. Och det är typ den bästa resan jag har varit på. Det var så roligt och jag har lärt mig så mycket om de här produkterna. Jag har använt typ hela Sandy Rileys sortiment. Och det är verkligen ett av mina absoluta 100% favorithudvårdsmärken. Men det är också dyrt. Så jättekul att man får något så här otroligt lyxigt i sin kalender. Jag vet inte vad det där var. 5. Då har vi en liten, den här är också väldigt blöt. Vad synd att det blev så. Vi har nästa sniffdoft. Och det här är ifrån Elisire. Så säger man inte. Bara räkna med att jag uttalar allt fel. Allting. Det är i alla fall Au Papagoenia. Nej. Jag ger upp. Jag försöker i alla fall. Jag känner utan att veta någonting. Jag känner, den är väldigt fräsch, det är mycket citrus, det är någon typ av, jag ska inte spruta parfym sen när jag ska filma, för nu kommer jag nysa. Bara så ni vet. Väldigt fräsch, lite. Prosit hörni. Det är alltid så när jag sprutar parfym så här framför mig och ska sticka in näsan. Otroligt fräsch, mycket citrus, någon typ av, jag vet inte, jag får lite så här granskottsvibes, väldigt, väldigt fräsch doft. Väldigt fräsch doft. I like that for us. Nej. Jo, 7. I lucka nummer 7 så har vi, vi har fått massa olika teer ifrån Lycke Kaffegårdar. Vi har fått öl, svart te med bergamott och citronolja. Mega fruit, fruktigt och tropiskt svart te, den kommer jag älska. Och den här kommer Fredrik älska. Friskt te, grönt te med ingefära, den kommer Fredrik absolut älska.
kryddig och rund chai. Green Haze som är fruktig och grönt te. Jag ska definitivt dricka kopp te sen. Och en frisk och ört. Frisk kamomill och örtblandning. Det var roligt ändå med lite så här te. Det här är ju verkligen en typ av kalender som är, det här är ju self-care ut i liksom fingertopparna. Det är lite god lyxig hudvård. Det är goda dofter. Det är saker för ditt hem. Det är saker för ditt välmående. Det är boken så du lär någonting. Det här är ju verkligen inte en slit och släng kalender. Det här är bara ren och skör lyx. Jättekul med tesorterna tycker jag. Verkligen. Oj, åtta. Där åkte. Och i åttan så fanns det från Pure Effect, som också är ett svenskt märke står det. Mm. Så har vi fått en clothing, och gud vad den här luktar gott nu när den här har lagt sig lite här. Det här var alltså från Elisire. Nej. Jävla gott alltså. Vi har fått från Pure Effect deras clothing och shoe mist, som ska fräscha upp då både skor och kläder. Åh, oh, gud, den här heter White Clover. Åh, oh, den luktar så fräscht. Jag är chockad över hur duktiga de är på att välja ut dofter. Det här, hittills så tror jag att det här är saker som vi alla typ kommer tycka om. Det här är så bra valt. Mm. Nu ska vi se. Easily give your garments a fresh laundried feel. Så jag antar att man sprider på den här då bara. Mm. För att slippa tvätta saker lika fort. Very excited about that. Var det 9 eller? 8 eller 9? 6 var det där. Ska se här. 17, 16. Det här är det enda negativa, men det här problemet har man ju givetvis inte när man 9. När man öppnar man själv. I 9 så är det en Eau de Parfum i Klicksång. Vad spännande. Alltså inte, oj. Klicksång. Ska vi se här. Är det en rollerball kanske? Ja. Nej. Oj, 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 oj. Alltså, jag brukar ju vanligtvis inte testa så mycket från kalendrarna, för att jag brukar inte behålla allting, men jag kan säga det att ni får inte en enda parfym utav de här. Det här är en helt, jag behöver inte ens ha kartongen. Och den här är så kryddig, den här skulle min kompis Angelica tycka om. Det här är kryddigt, ganska typiskt, i min mening ganska maskulin doft, som också har en not utav någonting väldigt, väldigt feminint också, så det är en väldigt mm, så himla sexig doft. Jag älskar dofter som är lite mer typiskt unisexiga. Förstår du? De kan vara kryddiga och feminina och söta liksom, eller vad man ska säga. Men det blir bara helt perfekt. Jag är övertygad om att åh, alltså alla kan ha vilka dofter de vill, men här luktar det helt fantastiskt. Jag älskar också rollerballs. Kul! Jätte, jätte, jättekul! I lucka nummer 10. Det här är perfekt. Jag kan säga det där nu. Gillar ni dofter så ska ni köpa den här. Åh! Oh, det här är från Washology by Victoria, som vi fått deras Delicate Wash och Sport Wash. Så det är en sån här som blir clean at 30 och för silk, wool och cashmere. Nu har jag nog inget silk, wool eller cashmere kläder. Men, jo kanske. Mm, väldigt milda i doften. Nu doftar det väldigt mycket här. Sporten luktade lite mer, väldigt, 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 ah! Det här är en sån som, det står såhär, Washology Sport Wash cleans and removes strong odor at 30 degree and is effective for both functional and sportswear. Och det här är för extra fin lingerie liksom. Jag har ganska mycket sån här tunna, jag vet inte om det skulle räknas, jag antar det. Jag säger kimono, men jag har ju förstått att det inte är så PK. Det är ju, ni förstår vad jag menar, sån här tunna koftor typ. Very exciting. Nice. Alltså kul ändå. Verkligen superkul. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi en Hold My Hand by Margaux. Deras hand cream. Det här är alltså X by Margaux, scented by Sniff. I did not know this. Jag måste ju, den här måste jag ju dofta på. Det är bara så. Jag kan dra av plomberingen ändå. Fantastisk. Luktar fantastiskt gott. Gud vad roligt. Jag har inte testat någonting av Margaux överhuvudtaget. Jag vet att Sniff har gjort en doft också, eller? Av Margaux, eller om Margaux fick välja ut några i ett volt, jag vet inte riktigt. Det var innan, before my time, innan jag uppfann, hittade till Sniff liksom. Men så himla kul, little bit of a hand cream.
Som sagt, det är ju svårt att beskriva dofter och sånt, speciellt nu liksom, nu är det bara en virvar, men den här är helt fantastisk. Oj, den har verkligen lagt sig till någonting helt annat nu. Wow. I lucka nummer 12 så har vi fått mer, och det är Encapsulated Sun av Corpse Volatiles. Gud, ni kommer ju skratta åt mig. Min kompis Emma kommer dö. Förlåt Emma, när hon hör det här. Hon är min parfymälskande vän. Gud, den här luktar verkligen gott, men inte för mig. Jag vet inte, jag kan inte beskriva längre, jag är ledsen. Men det här ser ut som en ganska schysst storlek också. 10 ml. De här är 8 ml och den här rollerbollen var 5 ml. Men alltså, parfymer är ju så himla vansinnigt drygt. Så det är lugnt för mig. 16, 14, 18, 13, 22, nu ska vi se här. Jag har nog haft tur, det var nog bara den där som har gått sönder. 13 är vi nog på, som jag tog upp först liksom. Nu ska vi se, det är två saker i den här. I den här så har vi från, jaha, Authentic Beauty Concept, så har vi fått deras Hydrate Mask och Hydrate Cleanser for Dry Hair. Och det här är i alla fall nice. Vad brukar jag klaga på i alla videor? Superfräsch också. Det är att om man ska skicka med shampoo, skicka i alla fall med balsam. Alltså i samma lucka, det tycker jag är jätteviktigt. Jag har inte testat så jättemycket från Authentic Beauty Concept, typ bara torrshampoo tror jag, kanske ett texturspray. Jag är lite osäker nu, men kul! Jätteroligt med lite, de har verkligen en rolig mix tycker jag. Som sagt, det blir en verkligen en self-care kalender. Lucka nummer 14, där har vi en liten doft till. Och det här är Room 1015 och det är Sweet Leaf. Nu kan vi se här. Jag vet inte om jag kan, jag vet inte om det lönar sig att spruta dem in, men eller? Okej, det här skulle jag kvalificera som en ganska manlig doft. Jag hatar kvinnligt och manligt, jag ber om ursäkt. Jag vet inte hur annars jag ska beskriva det så att ni förstår vad jag menar. Jag vill bara verkligen poängtera att alla kvinnor och alla män kan ha vilka parfymer de vill. Det här är en typisk ganska tung manlig doft. Alltså om jag går in på en manlig del av parfymdisken så är det så här, det luktar jättegott. Men inte för mig. Fredrik kanske gillar den här. Superspännande, den heter Sweet Leaf alltså. 15 öppnade vi förut, så nu är det dags för 16. Och 16 är också helt blöt här, nu ska vi se. I 16 så fick vi två såna här rör som vi kan stoppa de här i. Och de här ser ut att kunna vara limited edition. Jag har ganska många såna här rör sen tidigare som man stoppar i parfymerna i, men inte den här gröna. Älskar det, alltså jag har alltid, och då menar jag under alla omständigheter, en sån här i min väska. Det är så smidigt. Och jag älskar som sagt Sniffs urval till mig, så det känns jättekul. Vi har 17. I 17 så har vi en till, och det är Histories The Parfumes i 1899. Nu har jag liksom ingenting kvar att spruta på. Oj, luktar också jättegott. De är väldigt, väldigt annorlunda alla dofter. Det tycker jag är ganska kul att de har valt ut. Att de är väldigt annorlunda, men just nu så är det bara ett virrvarr av dofter här. Och jag kan inte beskriva dofter ändå, så det gör ingenting. I lucka nummer 18 som tyvärr också är genomblöt, och det ser ut som att det kan vara någonting som är förstört här i. Nej, kanske inte. Oh, ifrån Malou så har vi fått deras Eau de Parfum set. Gud, jag älskar såna här. Jag visade på Instagram ett tag sen när jag fick ett set utav Sniff. Med parfymer ifrån, vad heter det märket nu då? Skitsamma. Och jag älskar att testa det flera dagar i rad. Det här är alltså från M-A-L-O Malou. Och vi har fått deras 6 stycken parfymer. Superroligt, verkligen. Så himla bra. 19. Kör vi på. Jag tycker det är jättekul att de har ökat parfyminnehållet i år. Oj då. Det här är en tvål och den heter Tobacco Blossom. Och det är från, jag vet inte om märket är Klaus Porto kanske. Tango Tobacco Blossom. Åh, gud, Sniff, den här vill jag ha i parfym. Finns den här i parfym? Helt fantastiskt. Det är verkligen precis vad det är. Det luktar som tobak blandat med blomma. Och det låter jätteilla nu, inser jag, men det luktar... Åh, fantastiskt! Jag kan inte beskriva någonting, för jag vet inte hur jag gör. Det här är väl då någonting annat, nu ska vi se. Oj! Ifrån Szechuan så har vi fått deras Protective Hair Perfume i Fruity Floral. A multi-purpose hair perfume that gives shine och color protection with an unique anti-odor technology. Alltså ni vet att jag brukar inte vara den som sliter upp saker, men nu
Här ska slitas upp. Den här ska jag 100% ha kvar. Det spelar ingen roll. I already love it. Jag har aldrig testat någonting från Szechuan. Åh, oh, den är så fin! Åh, oh, den luktar så gott! Mm. Okej, okay, skiter i att jag inte har plats för mer. Nej, håret var det ju. Mm. Åh, oh, gud, det är precis vad det är. Fruity floral. Jag älskar det. Gud, den luktar så gott. Den luktar som en blandning mellan tuggummi och blomma. På bästa möjliga sätt. Åh, oh, mm. I love you, boo. Gud, vad roligt. Den var bäst hittills, tror jag. Åh, oh, och jag kommer nysa igen snart. Det går bra. Lucka nummer 21. Där har vi två stycken Molten Brown Bath och Shower Gel. Vi har fått i Coastal Cypress och Sea Fennel och Recharge Black Pepper. Har haft båda, inte mina favoriter. Mina favoriter är den som heter Rhubarb någonting och en annan rosa som inte har någonting med rosa att göra. Superfina, lyxiga. Super nice. Nu kommer jag snart att nysa. Herregud, mycket doft här. I lucka nummer 22, ska jag lägga bort de här också, så har vi The King Eau de Parfum i, åh nej, den här kommer jag inte tycka om, det vet jag redan nu. Det här är Etat Libre The Orange, och så säger man ju absolut inte, men ni skulle ju bara förutsätta att jag säger allting fel ju. Jag skulle vilja gå någon typ av franska kurs här. Åh, hur lär man sig att uttala era namn? Snälla. Varför måste allt vara på franska? Så fort det är parfymer, de bara, Jo, Frankrike, de kan. Det här är en 10 ml också kanske. Nej, 7,5 ml. Ska vi se. Ja, jag visste det. Det här är en ganska kryddig apelsin. Det är inte min favoritdoft kan jag säga. Men min kompis Emma kommer älska den. De två sista är vi på. Och det är 23 först då. Och i nummer 23 så har vi Avant. Deras Revitalizing och Firming Mask. Superkul, Avant är ett dyrt och lyxigt märke. Älskar masker. Jag har inte testat den här, bara like it a lot. Jag vet att de har en egen kalender i år. Jag har inte fått tag i den än dock. Och i sista luckan, lucka nummer 24, så har vi någonting i en läderpung. Eller, jo, det är läder. Vad är du? Nej! Kolla, man kan stoppa dem i. Det är en parfym här i och det är Mathieu Premier. Och så heter det någonting. Fan, vi fortsätter väl. Åh! Oh! Gud! Det luktar som att någon har bränt en vaniljstång. På bästa möjliga sätt. Alltså du har en rökig brasa. Och sen har du bara öst på med granbar och vanilj. My lord. Och så kan man då stoppa i de här. Det här är så gulligt. Det här är så gulligt. I love this for us. Jag ska stoppa mina favoriter här i när jag reser. Det kan jag ju göra. Och så kan man ha med sig ett rör och byta ut det här. Det är så, det är ett jävla genidrag. Sniff. Supergullig, kommer 100%. Det här är nog en kalender som jag kommer absolut behålla mest saker från. För jag älskar doft. Och jag tycker att de gör det här så jävla bra. Jag kommer ju såklart att lämna lite större, lite längre, vad ska man säga, insomning nu i den här videon, så att ni kan se namnen på saker. Men jag tycker att det här är en jättetrevlig mix av saker. Jag hade önskat, om jag hade fått önska någonting mer, då hade jag gärna sett några av Sniffs egna, som jag gärna själv hade velat testa, så inte jag har testat. Typ, de har ju doftljus, rumsprayer och så. Litzia, jag vet inte om man säger den, som vi fick någon gång förra året, eller jag vet inte om det var i någon av lådorna som jag köpte, om det var någon av lådorna som jag fick, eller om det var kalendern, jag kommer faktiskt inte ihåg. Den har vi älskat så mycket, den är så nice. Det är en rumsspray som är fantastisk. Jag hade gärna testat kanske ett doftljus, men det här är en så bra kalender. Om du gillar doft och bara välmående och härligheter, då kommer ni tycka om den här. Det är ett jättebra alternativ. Jag vet tyvärr inte exakt vad den kommer att kosta. Tyvärr. Men all information om den här står säkerligen på Sniffs hemsida. Jag fick en länk för ett tag sedan om man vill skriva upp sig på kalendern. Jag ska länka den här nere. Jag har ingen reklamlänk, men jag kommer ändå länka någonting här nere så att ni kan kika på den. Jag tycker att det här är en jättetrevlig kalender. Jag blev absolut imponerad. Szechuan Hair Perfumen var ju så jävla nice. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.